Halloj, halloj på er där ute. Hej på dig. Jag tänkte jag ska försöka göra en liten sån här walk and talk. Det är ju fortfarande ganska blåsigt. Och det betyder ju att det blir lite friskare luft. Vinden friskar i och jag kan tänka mig att det är lite stormbyar. Just nu har det faktiskt börjat mojna lite grann. Och tanken är ju då att jag vill säga någonting till er alla där ute. Och jag vill ju säga att jag är oerhört tacksam. Jag är tacksam när jag vaknar över att jag har tak över huvudet. Jag är tacksam över att jag kan kliva upp i sängen själv utan hjälp. Jag är tacksam över att jag fortfarande kan laga lite mat som är en hobby. Någonting som ska göra att man kanske får uttrycka sig på något sätt konstnärligt. Tidigare när jag var yngre så har jag också målat lite tavlor. Jag är nyfiken på hur du uttrycker dig. För nästan alla av oss då vill ju uttrycka oss konstnärligt, eller man vill ju skapa någonting för att få bort energi. Vi har ju alltid, som jag har sagt tidigare, mycket energier inom oss. Och det är mycket tankar, och tankarna blir till känslor. Oavsett om det är positiva eller negativa tankar så skapar det känslor, och det krävs en hel del energi. Och du får jättegärna tala om på vilket sätt du uttrycker dig konstnärligt. Du kanske snickrar någonting. Det kan ju hända att man kan ta vara på saker som finns i naturen och göra någonting väldigt, väldigt effektfullt. Man skapar någonting, bygger någonting. Jag vet inte om ni kan höra det här, men det är kära Agda, våran tupp som övar sig på att kuckelikuva. Ni kanske inte kan höra det, men jag blir faktiskt lite full i skratt. Ja, det är faktiskt roligt ibland med de små liven, med djuren omkring en. Och de förhöjer ju verkligen den här känslan av att vara tacksam. Vara tacksam att de finns. Att man har sina älskade fyrbenta vänner. Det finns ju säkert... det finns ju de som har ormar och reptiler och så vidare, och det är klart, de kanske inte har fyra ben, men jag anser väl då kanske lite att de här fyrbenta eller tvåbenta vännerna som vi har här då, tvåbenta, det är ju våra höns, faktiskt förgyller min tillvaro och mina dagar som jag försöker fylla med massor med intressanta saker. Jag försöker lära mig saker och så vidare. Men jag måste erkänna då att lite grann, någon gång ibland, så går ju musten ur en. Och jag undrar ju då om du också någon gång i livet har upplevt någonting. Det kan vara traumatiska upplevelser, händelser. Jag har ju tyvärr då... råkat ut för en väldigt kraftig sladd med buss då när jag var busschaufför.
Det är några år sedan. 2006 så skulle jag ju då köra in mot en 90-graders kurva. Och där hade jag ju kört hur många gånger som helst i flera år. Dagligen i stort sett. Men det var lite regnigt. Jag hade regnat, var blött på vägbanan. Och det var nyasfalterat. Och om någon där ute har provat och kört på en halkbana när det skulle ta körkort, så vet ni hur det är att göra de här övningarna på halkbana. Och vi som är busschaufförer har ju fått öva med bussar. Både korta vagnar och ledvagnar. De här stora, långa med en led. Så vi har ju fått öva på att köra i halt väglag och utföra lite olika övningar, och man har fått känna de här krafterna då. Men i alla fall, där 2006 då, så blev det ju då en väldigt, väldigt kraftig sladd på den här nyasfalterade, blöta vägbanan. Och jag fick ju försöka då att både styra den här bussen samtidigt som jag ska hålla mig kvar då i förarstolen och med höger arm hålla i grinden som vi har då, som fanns då på den tiden. Det här var en lite äldre buss och grinden, jag tänkte att, eller ja, jag fick bara en jättesnabb så här ingivelse att grinden kanske bara flyger upp. För det hände faktiskt ibland att den här grinden kunde släppa i sitt lås då och flyga upp. Så jag vill ju inte ramla ut eller ramla ner ifrån förarstolen. Så då ska jag både styra en buss som är ganska lång, stor och tung. Har fått en sån här kraftig sladd som går liksom över hela vägbanan från ena till andra sidan. Samtidigt ska jag hålla mig fast då i det här förarsätet och kolla i den här grinden. Och inser och får en chock när jag inser att det är en kurva utan sikt. Och om det kommer en bil eller något annat fordon, så blir det ju en frontalkrock då, va. Så chocken gjorde ju då att jag fick en liten blackout. Men ändå så har jag lyckats tagit mig runt 90-graderskurvan. Och hamnat då, åkt av vägen efter kurvan. Inga fordon, inga mötande kom, som tur var. Jag hade inga passagerare i bussen eller så. Och det gick ju bra, det gick ju vägen. Bussen klarade sig ju utan skador. Det var någon liten vägskylt som hade böjt sig, och det såg jag ju långt efteråt. Och men den här chocken i alla fall, att jag fick som en blackout där just den här häftigaste kurvan där jag inte hade någon sikt, den var ju ganska, det var traumatiskt. Och sen efteråt då så kom ju då de här besvärerna i övre delen av ryggen, nacke, halsrygg, kanske bröstrygg, och även då ländryggen, de här stötarna som blir när man ska försöka hålla sig kvar och de här krafterna. Så det är svårt att förstå, sätta sig in i det här om man aldrig har kört ett stort tungt fordon någon gång. Och det är lite skillnad kanske på att köra lastbil, långtradare och buss. Det är lite olika skillnad där. Det har lite hur långt avstånd det kan vara mellan axlarna och så vidare. Men i alla fall, och det har ju lett till då att jag har idag då gjort 3 stycken ländryggsoperationer. Varav att den sista då så fick man byta ut en disk till en konstgjord disk, för den disken hade ingen form, det fanns ingen. Kirurgen visade mig disken, han tog ett foto på disken och visade mig nästa dag när jag låg uppe på avdelningen, och så ser jag bara, det ser ut som en trasselsudd som är röd, och jag tänkte, vad är det för någonting äckligt,
Det såg ut som något litet bihang eller någonting som låg på ett vitt underlag. Och då säger han att det där var min disk och han förstod att jag hade besvär. Så då fick man bekräftat att man verkligen hade lidit länge, länge. Och den här operationen med stag och titanskruvar och konstgjord disk gjorde jag 2017. Och 2006 hade jag den här kraftiga sladden med avåkning. Men sen inte nog med det, 2008 så råkade jag också ut för blötsnö på småvägar. Och det gick ganska sakta, långsamt. Inga höga hastigheter där, för det funkar ju inte på sådana små vägar. Och då råkar jag ju då glida ner i ett dike. Det gick inte att styra, det gick inte att bromsa, ingenting. Och bromsa är ju inte precis det bästa att göra i halt väglag, utan man ska försöka styra. Och då var det också en 90 graders kurva. Och precis innan den här kurvan då, eller ja, några hundra meter innan då, så ska jag förbereda mig, för jag inser då att det går ju absolut inte att bromsa. Och upptäcker att det går ju inte att styra heller. Så den här stora tunga bussen ska jag försöka styra i ytterligare en 90, nästan 90 graders kurva. Men det gick ju inte, så det gick ju bara rakt ner i diket. Men som tur var så hade jag ju då en ganska lång buss, väldigt långt mellan axlarna. Så drivhjul bak, lyckades vara kvar nästan uppe på vägbanan. Så bussen klarade sig ju i stort sett helskinnad. Men jag fick ju då de här besvären som jag har idag. Och de har ju eskalerat. Det har ju hänt att man kanske har halkat och ramlat. Jag har ju varit envis och håller på och snickrat och byggt på massa hus. Och jag har ju då gång på gång gått upp i arbetstid. Från att då kanske ha blivit sjukskriven, jobbat kanske 25-50% och sen gått upp 75 och så 100. Och haft läkare som då har ifrågasatt det här. Och om man verkligen ska jobba så 100% och om du verkligen ska jobba nu och så vidare. Men som många av er där ute vet hur det är. För det första vill man försörja sig. Man vill ju vara duktig och flitig och sköta sitt jobb. Man vill inte visa att man har att man är klen, rent ut sagt. Så man biter ju ihop och man biter ihop och biter ihop och så vidare. Och det har man ju fått höra att att andra också biter ihop, minsann. Och alla är ni ju lika värdefulla, oavsett vad ni har råkat ut för. Du kanske inte har hamnat utanför vägbanan med en stor buss. Du kanske har halkat, du kanske har brutit ett ben. Du kanske har åkt slalom och skadat dig, tränat jättehårt, kört värsta så här styrkepassen och tävlat. Och så har du dragit på dig en massa skador. Så oavsett om du är en atlet, supertränare, superrörlig, eller om du är en som har råkat halka ute med en rullator och brutit lårbenshalsen, så kan du då ha hamnat i ett läge där du inte längre fungerar som du har gjort. Och då ska du anpassa dig till det här livet. Att kanske inte kunna träna lika hårt som man har gjort tidigare. Man kan inte röra sig kanske lika ofta, lika mycket. Men man kan alltid röra sig lite grann. Man kan alltid göra någonting. Och man får aldrig, aldrig ge upp. Och man ska känna tacksamhet. För varje gång du kan kliva upp, du kan gå, du kan fixa till ditt eget käk, din egen mat. Du kan
ja, sköta din hygien och sätta på dig kläder och så vidare. För det är många som inte kan det här. Men så länge du klarar av de här grejerna, bara vara tacksam och känn efter vad du har för begränsningar. För när du den dagen kanske då hamnar i en rullstol eller du måste ha en rullator, du kan inte kliva upp vissa perioder, smärtorna gör att du blir helt knäckt psykiskt. Så det finns ingen som tackar dig för det. Du måste känna dina egna begränsningar. Och hur mycket folk än tjatar på dig, hur mycket folk än säger till dig att de minsann har gjort på det sättet eller si eller så, eller de minsann jobbar fast de är sjuka och jobbar fast de har en förkylning eller feber. Jo, jag har också gjort det många gånger. Men som vi får erfara idag i en pandemi, och det är att man ska ju inte gå och utsätta andra för smitta. Så om det är någonting som smittar, då ska man ju definitivt inte bita ihop och åka till sitt jobb, utan då ska man ju faktiskt tänka på omgivningen, och det ska man alltid göra. Visa respekt för sina medmänniskor, tänka till en gång extra, vara snäll, försöka tänka på vad man säger till varandra och göra ditt bästa bara. Du behöver inte köra ett triathlon. Du behöver inte springa maraton. Du kan bara hjälpa någon eller säga några snälla ord. Som att jag tycker om dig som du är. Du är värdefull för mig som en vän. Eller jag älskar mitt djur, min hund. Och du visar det och du är ärlig med det du sänder ut. Så. Okej. Inget ont som inte har något gott med sig. De här stormbyarna är inte så allvarliga längre. Det blåser bara lite grann. Så efter regn kommer solsken. Och det kommer ju komma, har jag hört på väderprognosen eller sett. Det kommer lugna ner sig. Det kommer inte storma. Det kommer bli soligt igen. Det kommer bli varmare. Och så vidare och så vidare. Så inget ont som inte har något gott med sig. Och ni får ha det så bra. Sköt om er. Och gör bara ert bästa. För ni duger precis som ni är. Alla nästan 8 miljarder individer, människor och själar på denna jord. Ni duger precis som ni är. Ni behöver inte bevisa någonting för någon annan. Bara se till att du själv mår bra i din tanke. Och att du känner, kan känna harmoni. Att du kan finna frid i dig själv. I ditt inre, i din själ. Okej? Okay? Skriv gärna, som jag brukar säga. Tjingeling! Från Bibish!